Under lång tid så trodde jag att det var mitt fel. Men jag har ju förstått att det är ett samhällsproblem. Väldigt många människor blir sjukskrivna för stress från alla möjliga branscher, alla åldersgrupper. Det är en jättemassa med människor som mår dåligt. Hjärntrötthet för mig, det är just det här att känna sig trög, trögfattad, lite dum. Man orkar inte hänga med i ett samtal, jag tappar tråden. Så jag ringde vårdcentralen. Så sa min läkare då att nej, men du ska inte gå tillbaka till jobbet, jag sjukskriver dig nu. Under den tiden fick jag gå till en kurator då 10 gånger. Och sen var jag tillbaka på heltid, precis som innan. Min erfarenhet av Försäkringskassan var ju ganska obefintlig. Jag fick det här brevet då att jag har en personlig handläggare och ett telefonsamtal för att planera min återgång i arbete. Och sen var det inget mer. Och det fanns inget mer, ingen uppföljning, ingenting. Jag fick ju sjukpenning. Jag har jobbat på Försäkringskassan själv länge så att jag vet vilka ord jag ska använda. För läkarna skriver ju ofta det man säger i intyget. Jag upplevde väldigt lite förståelse från min arbetsgivare. Och det blev ju också en känsla av att det var lite mitt ansvar och mitt fel nästan. Någonting är fel. Det finns jättemånga som jag som blir sjuka på det här sättet. Jag tycker att det är sorgligt och ganska alarmerande också att det blir fler och fler.